skal jeg ha solglasögon? För några år sedan, då jag var med i en orkester och vi skulle åka på orkesterresa. Och så kom vi till Lövånger och så bodde vi där några dagar. Och vi fick veta att det fanns ett badhus där. Det var ett väldigt litet badhus. Alltså typ jättelitet. Vi såg att det fanns en jättestor badanka där. Och det var en sån här badanka som var som en badring kan man säga. Så vi tänkte att vi tar på oss den där. Och jag var minst. Det är ju fortfarande. Så att jag fick ta på mig den där. Oh. Och det gick ju ganska bra. Vi får runt där i vattnet. Det var jätteroligt. Och vi skrattade väl på. Men sen skulle vi upp. Och då fick jag inte av mig badankan. För den skulle liksom ner över höfterna och sådär. Och det gick inte. Den satt fast. Och det var lite kalabalik och alla började skratta. Och folket som vi inte kände, de tittade ju dit. Och vi försökte ett tag där och vi insåg att det här går inte. Och så kom vi på att vi kan gå till omklädningsrummet. För där har vi ju tvål. Och, så där, och det blir lite enklare. Men då fick jag gå upp ur poolen liksom. Och så fick jag gå upp och så står jag där ett tag med badankan, bara bikini och så badankan på mig. Det var, ja. Och så gick vi in till omklädningsrummet och så stod alla så här tjejkompisarna från orkestern och hällde tvål så här runt och vi försökte få av den där. Och till slut fick vi av den. Men ja, det var väldigt pinsamt. Och det var min epic fail.